Gundes första utmaning är ute. I ett nytt fräscht underhållningsprogram där deltagarna tävlar mot sig själva. Familjen Turegård Hedman i kamp mot tyngdlagen. Kolla! Och Gundes van i kostym hela programmet. Kom ihåg, ingenting är omöjligt. Premiär fredag klockan 8 i TV4. Var det familjen som äger den här soffan då? De har nya dess. Fyrans fredag från en soffa nära dig. Vi ses i Bingo Lotto på lördag. Hope someone loves me. All right. I gotta hold it up right. Thank you.